Ja, men hallå där. Tja! Hallå där. Så, nu. Alltså, ja, förlåt. Ja, det är det. Det blev lite rörigt här. Jag skulle äta och sen så tryckte jag på fel knapp. Men hej på er. Hej, hej. Välkomna tillbaka. Vi kommer inte ihåg vad vi gjorde sist. Men det var typ, jag höll på att hugga diamanter. Så jag har varit och tömt en massa. Och sånt där. Men sen så såg du ett Skystone, ja. Och jag var lite nyfiken, varför sitter ett Skystone här? Och då högg jag bort lite runt omkring och hittade, här har vi ju det allra fredigaste där, säger man. Precis, anledningen till varför vi är här. Ja, det var Smokewall här. Och jag var längst ner och tittade och där hittade jag två Legendary, så de ska vi spara till det questen. Ja. Så nu ska jag försöka ta mig upp. Ja. Och nu gör det någonstans. Jag tror jag gick ner där det rinner. Här. Där. Och sen... Hur kommer jag hit? Vi ska upp där sen ovanför, men... Jag kan inte låta bli att inte hugga med mig i det här. Vad heter det? Diamond. Nej, precis. Wow, det var inte du. Det var en zombie. Är du på våningen ovanför och hugger dem neråt? Eller är nu... det de du hugger kanske? Nej, det var några andra. Jaha, där. Ja, det var det hålet jag hoppade ner i alldeles nyss. Ja. Men om den ena hugger bort golvet här. Eller taket uppifrån. Ja, fast vi behöver mitt. Nej. Vi har så mycket. Vi hittar inte ens... lurade mig att springa åt fel håll. Tror jag. Här ska vi in. Jaha, var det här? Jajamän. Ja, men nu så. Var det inte var specialtrappor och grejer här? Finns trappor överallt. Nej, vi ska väl inte tillbaka hit om vi inte har jättestort behov av diamanter. Så. Nej, men precis. Skulle det behovet uppstå så får vi... Så nu ska du inte upp för högt där. Nej, det skulle jag inte. Jag tänkte, vad fan det här... Wow, det är inte du som skjuter på mig. Det är någon annan. Nej. Ja. Så. Nej, men det kanske var... Vänta nu. Det var ju typ rätt. Eller där. Typ rätt var det. Ja. Och då sprang jag typ fel. Spawners. Diamond block. Block, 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 block. Ja, det var in här skulle jag. Precis. Nej. Jo, här var ett vatten. Ja. Det var inte den vägen jag tänkte ta, men det blev bra. Vad är det för något som cirkulerar här? Att jag vill ha pilar. Men då borde vi ha klarat massa uppdrag nu då. Ja, förhoppningsvis. Oj, och ännu fler levlar. Jag enchantade bort en del förut här. Smokewall har ju bland annat. Ska vi se. Jag har 4 som inte jag har tagit. Jag kan inte ta dem just nu för att jag har ju massa grejer på mig. Fallen Knights. 7 stycken quadruple. Nice. Creeper Killer. Och Zombie Killer. Nice, nice, nice. Det borde ju ge... Ja. Ska vi... Oj, vi behöver... Vi kommer få en quintuple till där. Så då behöver vi bara 5 till sådana. Det tar ju stort. Men sen är det en till. Lost in Time. Och där har vi fått en ull. Och då får vi Nether Sphere. Någonting. Oj. Åh, nu ska vi ha Wolverine. Adamant. Men du, den här Meodite. Vi ska ha 40 stycken ingots utav de här... blocken. Med ju... Vart då någonstans? Nej, men vi har 78 stycken sådana där. Då gör jag bara så här antar jag.
än vad jag sa att jag skulle ha. Där. Nu har den till reward. Nu har vi Fluix Pearl reward. Chiseled Ender Quartz lite grejer. Ja, där. Jag fick bara den legendary. Bra, spara den. Spara den. Där? Nej. Var sparar vi dem? Längst ner. Kistan längst ner, svarta. Ja. Den är det. Och sen har vi två stycken epic också. Men greater behöver vi inte ha längre. Greater kan vi öppna. Och jag fick gold gear, tin gear och copper gear. Och jag fick 64 varje. Ja, samma sak. Fick exakt samma gears. Ullen slänger vi in. Nej, vänta, en ska jag gå. Har vi tagit alla de här wool och placerat dem på rätt ställe? I monumentet? Nej. Ja, det har vi inte gjort. Det var länge sedan vi var där, så jag ska ta de tre vi inte har satt dit. Vi har 35 av varje av dem där. Sen har vi 13 av ghastly wool. Okej. Okay. Ligger sådana någon annanstans kanske också? Jag har för mig dessutom. Där har vi också en leafy. Där har vi Piggy. Nu ska jag säga Death-ish. Vad är det för någonting? Death. Här ska vi se. Eximite, har vi sånt? Smoky, Piggy, Leafy. Leafy. Ja, det har vi. Vi har 30. Ska vi se här. Är det här det bästa man kan ha? Plus 8? Nej, det var inte så bra. Vi har alltså nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8, 9 av, vad är det, 16? 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ja, 16. Ja. Vi är alltså, vad sa jag nu? 2 tredjedelar på 9 av 16. Ja, 16. Mer än hälften har vi gjort utav de här ullen. Ja. Så ser jag tillbaks. Nej, inte dit. Här springer vi så jämnt när jag ska hoppa upp kring på de här. Mm. Dit. Nej, men var ju, det var ju precis där jag hoppade. Var är det? Vilse i pannkaka. Mm. Jag orkar inte stå här i 30 level. Jag tar och hämtar en bok till. Jag tjantar bort och hoppas på det bästa. Jaha, adamantin. Ja, det är ett block. Okej, okay, den där verkar läskig. Det gick inte att smälta. Är det något som är läskigt? Jaha, nej. Det är lite läskigt, men... Vågar du använda den? Vilken då? Den jag skickade, den boken som jag gav dig. Bash Weightless. Vad är det för något? Här har jag grejer också. Just det, det var de här jag höll på med. Det var ett uppdrag. Vi skulle ha alla färgerna. Jag har den. Och sen ska det vara... ja. Ska jag ta och stoppa in... Nether, vågar vi då? Ja, det tycker jag. Vad kan gå fel liksom? Det finns ett till uppdrag, såklart. Oj! Wither! Ja, men då... Nej, men jag hoppar fel igen. Wither är där inne någonstans. Ja, men det är bra. Det behöver vi döda för ett uppdrag. Coolt.
Ja, oh, här hade jag grejer som ska in. Nu har vi legendary bags. Skulle vi ha det som uppdrag i år, va? Ja. Epic. Vi har inte gjort epic än. Jag kan vänta med dem. För vi har 5 legendary. Jaha, då kanske vi ska ta... Ja, just det. Det är bara 5 vi skulle ha. Jag fick 5 att ta 10. Nej. Upps. Book. Lite mer bacon. Ja. Health draining fick jag. Det. Ska se. Vi har tagit 730 bacon av 1 miljard. Mm. Nej, jag är nyfiken. Nu springer jag in här. Åh, blått. Du, den här påminner om den när vi har varit en gång tidigare. Just starten här. Blazes direkt. Aha. Mer ordning än vattenkälla. Hade vi inte någon gasta där också? Är det gasta också? Jag tittar. Oh, här. Det var ju dumt. Så ska se. Nämen. Vattenhål sen. Ja. Det går tack lång tid. Får ta. Nej, han knuffar mig ur vattenhålet. Oj. Du, jag känner för att skaffa någon typ av fire protection. Ja, det är någonting jag ser. Flask of fire. Potion of fire resistance finns det 2 stycken. Splash potion finns det också. Funkar den om man står bredvid varandra och kastas här? Ja, det gör. 5 minuter. Nej, jag tryckte på knapp. Jag kastade ut den andra flaskan. Det var inte meningen. Det var det. Du, ska vi ta ut någon spå med kanske? Ja, det får vi göra. Lätta bort. Oh, aj. Ser du någon spår idag? Eller behöver vi ha den till någonting? Nej, men vi får den. Ta bort den. Nej, vi får så pass mycket blaze rods här så att det ska nog räcka. Ja, fast vi plockade upp den i alla fall. Ja, men kan vi placera ut den utan att hålla på och fixa? Ja, vi stoppar in den i snöret. Ja, strömspåren. Du, det är massvis där nere. Jag tror jag springer ner istället. Aj! Springer ner? Ja, det fanns en trappa här. Okay. Uff. Uff. Oj. Är det här någonting som kan gå på? Eller? Ja. Det måste finnas några fler spår. Liksom.
Frågan är var. Ja, det är bra. Du tänder upp så. Jajamän. Hoppas typ att den här försvinner. Kanske så pass man kan se varifrån de spånar. Oh, jag behöver äta ju. Han verkar skjuta bort packningen. Så, nu är det jävligt mycket bil. För vilket ljud det är. Här har det där och sen massa glas på den förelsen. Här har vi massa... Ett snortjockt med gaster där nere. Jaha, fire resistance har slut. Men du har en flaska kvar, ja. Det vet jag. Nej, jag tappade den med sådans press på. Nu är en ut kvar. Nu förstår jag vad du menar. Oj, jag ramlade ner. Jaha, nu förstår jag varför det inte händer något. Det måste snurra här, vad är det inte? Oj, sen. Det upp mig! Nej, en creeper kommer där. Vänta, bil. Jag ska ta göra så här. Mina öron halkar lite mer där. Jag får ingen grepp om situationen. Nej, jag fick inte heller det, så jag panik slogs och bara så fastnade. Så ser jag att jag ska vi tar den vägen. Så, och sen... För de som snurrar där nere borde ju vara spånet, men jag tyckte inte att vi hittade någonting. Ja, det är jättemärkligt. Nej, nu är alla mina bra grejer där nere. Mitt svärd. Nej. Den. Och. Den. Den. Det är riktigt klokt för den. Ja, det var den här. Kanske. Och sen lite fire resistance. Det brinner. Okay.
de inte. De kommer inte fram. Ja, det är ju spånen där. Det är fast på något sätt. Hur fast? Ja, du har ju sprängt bort en massa. Det går sönder när jag stänger. Eller vad? Jag tar det lite lugnt här. Se om jag kan göra en annan variant. Jag tar fegvarianten just nu. Ja, men det är bra varianter oftast. Hur gör jag? Det här svärdet var ju värdelöst. Men vad om det andra? Ja, precis. Viss skillnad. Okej, okay. Nu har jag i alla fall en gång hela vägen ner. Jag vet dock inte om det hjälper. Trillade du ner på botten så att säga? Nej, en utav plattorna. Aha. Så. Ugn och ro. Vi ska börja lite längre. Det ska vi inte alls göra. Ja, för någon på något sätt, aha, där är spåren. De sitter på utsidan av pelarna. De borde vi ju... De man ser som snurrar, det är inte... Jo, det är spånet. Det är spånet. Det är spåners. De sitter på utsidan av de vita pelarna. Jag fick två. Nu dör jag. Spring upp. Spring. Jag fick två spawners. Okej. Okay. Ja, nu har jag i alla fall en liten lag. Det kommer inte bli helt enkelt. För att de slår, det brinner ju överallt. Jag har ingen fire.
har ju lite resistens i rustningen i sig då, men... Jag ska besvara deras eldkastningar. Alltså, nej, men så kommer den andra då. Och så precis, det ögonblicket man ska passera ett block så skriver man bort spräng. Så, tre till. Ligga bort. Den var min gravsten här. Det är den. Den borde vara här. Det är fyra, det är två meter på min... Från grav, eller där dog jag för. Men det är liksom inte att se. Vilken nivå är du på just nu? Ja... Är du långt ner i den? Nej, nej, nej. Inte långt ner. Nej, det är jag. Det är de snurrar där. Spånarna. Vad heter det? Gastarna. Nej, det är slut på block. Ah, block såklart. Här gör vi. Såklart. Där tycker jag min gravsten borde ha varit. Det var bara jag som inte såg. Oj, jäklar. Han brukar ju skjuta in mig. Jag undrar om min gratin är kvar. Har du med att den kan försvinna när de spränger den? Ja, den borde vara här. Men den kan vara i närheten. Dödsmarkeringen är i alla fall här. Ja, då borde det vara i närheten. Rakt i ansiktet fick jag.
kommer du där. Åh, det stannade på två hjärtan. Men jag står inte riktigt på ett säkert ställe, känns det som. Hur så? Nu ska jag ta mig upp då. Till. Nu dör vi. Onödigt. Prickskytt. Zombien kommer. Alla andra möjliga elaka. Man kan lyckas. Någivis. Han måste bygga igen det där med. Åh! Han har spritt. Nu dog det, ja. Ja, men han springer upp. Så att det är lugnt. Okej, ja. Jag... mitt svärd. Det var inte där jag dog. Hittar du gravstenen någon annanstans, eller? Japp. Yep. Ja, men det känns ju bra, för att då kanske min gravsten finns någon annanstans. Men... hur ska jag komma åt det? Det är därför. Ja, för jag tyckte det var kul. Det är mindre bra. Jag hittar gravstenen. Den var under golvet. Du, nej. Det är lava under. Den svävar i luften. Där kommer inte... Jag måste ha rustning, säger jag. Min har gått sönder. Ja, en del av min har gått sönder. Jag har kvart att bygga nedanför den där. Ja. Nej. Jag vill inte ta bort det här blocket, för jag vet inte riktigt hur det där fungerar med lava som står där. Nej. Men jag behöver komma åt sätta blocket där nere. Ja, men titta där, nu. Alldeles strax så har jag min gravsten. Det är jättebra. Men jag vill ha lite mer säkerhet runt omkring mig först. Ja, noga. Hårt igen.
Du är inte i närheten och har din magnet på dig i alla fall. Jag har en magnet på dig. Jag vet inte om det är inte rysk nog mina grejer med det. Jag tar på mig en byggblock. Ah, ja, det får bära en bit. Du, det var inte meningen. Okej, det där var då. Och där har jag Netflix. Ja, fick jag en till spår nu. Så har vi en plats med grejerna. Oj då. Jag tillade ner. Och dör. Är ni på ett dåligt ställe eller på ett okej ställe? Jag lyckades. Rädda mig. Åh, vilken idé. Så. Det här var inte lätt. Hur gör man fire potions då? Fire resistance. Är det... magma. Nej, just fire. Leggings och boots. Nej, min... chest plate som jag behöver ha den fanns. Eller den... den var klar. Det är ju bara magma kring. Det måste ju ha massor. Okej, nu är det så. Du, nu är det sån här långt avsnitt igen. Oj då. Det är det går fort och roligt. Jag ska bara ta mig härifrån. Det är mitt mål. Med livet. Får se hur det här går, men det får inte ni se, för att... ja, jag ska försöka. Så att jag tackar att ni har tittat. Tackar du att ni har tittat och kommit tittat. Okej då. Ja. Någon måtta och artighet ska det vara. Precis. Men ursäkta att det blir så långt igen, men en del gillar det, en del gillar det inte. Då får de sluta titta helt enkelt. Precis. Men oavsett så får ni göra det bra. Exakt. Ja. Hej då! Hej då!